Ow! Ow! They can beat it, bro. Oh my god. What? The leader. That's bad. Nay. Nay. Ooh. Oh. Death by snowmobile. I have that. I get one though. Oh no. Broke up all Det var kommer rädda dig. Du får ramla ur. Jag höll på att göra det. Går du åka med snöskotern över bron? Jag tänkte, men jag törs inte hoppa in. Det var alltså en låda som åker lite framåt bara ramla av. Ja, bakåt då. Du siktar knappt. Kör in i lådan automatiskt. Nej, jag kan do it. Du prövar. Prövar det. Jag klarar det här. Det skulle bli så här inte Indiana Jones-känsla.